Hej och välkomna, jag heter Fredrik Sannebro och jag är bröllopsfotograf. I den här korta filmen så ska jag ge er tre tips som kan hjälpa er att få bättre bröllopsbilder. Det första tipset handlar om förberedelsebilderna. Försök då att sätta er i ett rum som har gott om fönster så att ni kan få in mycket dagsljus. Då kan ni släcka ner glödlampor och lysrör som bara gör att man ser lite konstig och lite, nästan lite sjuk ut faktiskt. Så med dagsljus kommer ni se mycket piggare och fräschare ut. Det andra tipset handlar om middagen. Det brukar vara ganska mörkt, vilket är helt okej, men det måste finnas något ljus, annars blir bilderna väldigt suddiga och inte så bra helt enkelt. Så försök åtminstone att ha lite kandelabrar på borden så ni kan få in ljus i ansiktet på så sätt. Alternativt så kan ni hänga upp lite ljusslingor upp i taket, och ibland så kan det till och med finnas spotlight som ni kan rikta på er, så det blir också ganska bra ljus. Sist men inte minst så vill jag tipsa om att planera in 5-10 minuter när solen går ner. Så spring ut med fotografen utanför festlokalen, knäpp lite bilder i det här vackra, mjuka ljuset så kommer ni få extra fina bilder. Så, tre snabba tips. Hoppas ni får glädje av dem. Lycka till!